De skrev nyrenoverat. Hoppar den in nu. Det luktar ju här inne. Och det kan vi inte säga. Mario, jag kan inte sova där inne. Det luktar fan alltså. Vi är nu boy. Okay everybody, we're drunk as fuck here. We're trying to get sober a little bit, but... Jag vill hem, mannen! Ja, men du är inte hemma, bro. Du är på fucking motorväg i Båstad. Bam, all right, vi är bås då. Vi ska hämta lite nockos, vi är jävligt sugna på lite nockos. Vi har druckit koffein på typ 15 timmar, det går inte. Vi måste ha koffein minst varannan timme. Vad fan, ska vi ta ner den här? Wow. Så är det. Hey yo, big man. Hey yo, I see you. Jag vill att Anton hoppar upp här uppe. Ja, det kan jag. Det kan jag. Fan, var inte ni i Danmark precis? Jo, vem fan. Kom hem med igår. De tar bara nocco, eller? De tar det. Ja, boys, har du bra? Ja, det. Studsjätten. Hur dålig är du på paddel? Alltså jag har kört paddel 2 eller 3 gånger i mitt liv. Och jag kan säga så här, jag är så dålig och vet vad? Jag lägger alltid ut en Insta-story bara. Försöker känna mig lite trendig. För det här är vad folk gör när de vill känna sig trendiga. 40-årskrisen. Jag måste göra någonting med mitt liv. Jag går och spelar paddel. Det är bara typ folk i vår roll som spelar. Ja, alla spelar paddel. Adrian, alla spelar paddel. Ja, många har nog provat. Jag tror många inte har provat. Men jag tycker det är kul. Ni hittar ju på. Ja, nej, för fan, till de här jävla fucking paddelväska och paddelrack och paddel allt. Kolla på det här, ni kommer aldrig ta den här. Kolla här, du kommer fucking gråta. Vad fuck var det jag sa till? Nej, så säger inte sådana ord, men det var vad fan var det jag sa. Sverige Båstad, vi ska kika in läget här. Kolla vad som händer, what's popping. Vad vi har hört, så kan det vara lite drag här. Det brukar alltid vara festen när vi är. Varje gång vi kommer hit, det är jävla, det är stökigt. Det kan faktiskt vara helt ärligt, senast jag var här stod jag här. Det kom och vifta med någonting. Nej. Det kom ut en TikTok typ ett halvår senare på mig. Det jag var så full så jag bara, det här har aldrig hänt mig. Ja, alltså han stod och strulade med en brud i en video. Och jag har ingen aning. Och bruden skickade till mig bara, hallå, du vet att det här har hänt. Så jag bara, fan vad nice. Hela vägen alltså, vi hämtar en till burka. Så är vi. Alltså det är det, vi har inte druckit koffein på flera timmar. Så nu har vi 3 knockout. Vad tyckte du om den? Var det god? Jag vet inte. Du vet inte? Den är mysig smak. Du vet inte. Den träder fram lite skönt. Den är inte helt dålig. Den är inte helt dålig. Det är min favoritsmak. Är det? Ja. Somrig vibe. Även om regnet faller ner så är det ändå bra. Inga saker och inga kalorier för den där. Inga kalorier. Kaggen växer inte. Den går inåt. Ja. Den nya låten är riktigt bra. Du tycker den är nice här? Ja, nya låten. In och lyssna på den. Sök på Lil Sam på Spotify. Jag kan ha en länk i beskrivningen. In och lyssna på den. Folk vet inte hur man hittar den låten, men den ligger under samma grej. Nej, jag har också verkligen fått vad den heter. Dubbel upp. Nej, så att vi inte vet vad den heter bara. Och jag kan inte ens lyricsen. Speeder med Sarona bara smittar. Burgers ner i kaggen måste grilla. King som Anders Bagge med sin brilla. Kan vi inte säga bara, vaktigården, vi står här på Båstad. Okej, säg det du. Vi står här på Båstad och du har väl med. Spruta i munnen. Och det är alkoholfritt. Ja. Och det är bakteriedödande. Det behöver jag känner mig lite konung i halsen. Ja. Smakar ju ingenting. Nej. Nej, det kändes bara jättekonstigt. Det bara flög ut. Så får du ingen halsfluss. Det är asfalt. Ja, nu är jag frisk. Ja, för halsfluss får man ju varje dag. Men alltså, är det till för händerna också? Ja. Jaha, är det här någon UF-företag-grej? Nej. Popsar det samtidigt. Kongen. Du får ta en korv på kiosk. Nej. Jo, kom, de var riktigt goda. Nu ska vi testa korv. Vilken jävla chorre, vilken jävla pölse. Det ska jag ju alltid. Jag vill ha en cheese och bacon. Och that's it. Skulle ni kalla er korvkiosk eller skulle ni kalla er mer exklusivt? Exklusivt. Jag skulle känna det här lite mer exklusivt. Nej, absolut. Harakiri vibes. Nej, det kan vara rött. Åh, fy fan mannen, din dumma jävel. Det var min dricka. Åh, oh, kolla på! Nej. Vänd dig om. Nej mannen, det är ju här överallt nu. Det finns det varför? Ja, det här var sjukt uppskattat alltså. 300 kronor någonting inte på. Där är korven. Det är en stor jävla korv. Det är inte så mycket kött på den, alltså så överdrivet mycket. Men det är en jävla massa grönsaker. Jag vet inte hur äter man den här korven? Jag äter den bara så här, alltså jag bryr mig inte. Jävlar, ja, jag kan inte göra det med den här. Jag har för mycket grejer på min. Det var bra, gillar du?
Det var ju barbecue på den här också. Jag gillar inte korv vanligtvis. Det är barbecue. Det var gott. Vad gör ni här då? Nej, mannen, jag ska gå helt locko ikväll alltså. Okej, då skriker vi lite då. 3, 2, 1, wow! Det är hype där uppe. De står och kånar ner sönder. What are you doing for a living? Yeah, but what are you doing for a living? Cause baby, you went crazy. You went moving up in my mind. And I can't move further with you. Jävla! Okay, okay. I see you. Yeah, whoa. Fuck up the whole club, I'll make sure we reach when we're there. I swim in an ocean, she got all the potions. She wanna make sure we're there. Det luktar ju fan glass. Det luktar. Ja, men det var det luktar. Ni vet, man gör fruktbål hemma. Ja, det här är fruktbål. Godkänt. Faktiskt. Okej, Loppa, vi har åkt runt och letat efter vårt hotell nu så jävla länge. Och nu är vi framme här. Och det ligger, ens kolla här, det ligger vid en OKQ8. Alltså det fanns inga hotell kvar i Båstad. Alltså det här var det närmsta Båstad vi kunde komma. Vad är fan det här vi har bokat? Mannen, vad är det här för jävla? Vi går in och kollar. Vi bor på en bensinmack. Vi bor på en bensinmack. Det här är ett motell. Hör du, sjukt. Det var det enda som fanns alltså, som vi bokade. Det är sådana här ställen som folk blir mördade på i USA. Det är sant, det är filmar. Ja, det är filmar. Styckmord. Ja, exakt. Vi bor på ett sånt ställe. Jag vet inte om vi har inneboende någonting. Alltså, jag skämtar inte alltså. Jag sover i bilen i natt alltså. Töm bilen själv innan tjuven gör. Boys. Det är första man ser. Hejsan. Tack. De stod alltså och flippade burgers och tog emot. Man, jag fick en liten skrynklig lapp också, det är en brand där, men... Vi bor då ovanför macken, sa han. Ett gud. Där är vi! Vi bor i ett hus, man. Ja. Bor vi i en sån här... Vi bor i en... Det är en garderob. Alltså, det är ju fritt. Mannen... Nej, vi bor med folk! Bror! Det här är inte ett jävla hus, man. Det är ett jävla förråd. Du hade rätt med snickerboen, alltså. Ja, jag kan säga redan nu att det här... De skrev nyrenoverat. Man, den är in nu. Vänta. Du luktar ju här inne. Och det kan vi inte säga. Åh, det luktar. Vadå 4 pers? Mario, jag kan inte sova där inne. Det luktar fan alltså. Alltså jag ska vara nog helt ärlig. Det här såg fucking fresh ut. Och lyssna, det luktar ju. Lyssna, vi har en balkong. Här kan man bara pissa. Pissa rätt ut. Någon måste ha dött här inne, för det luktar fan här. Vill du lägga en fråga här? Är det där två personer som står? Ja, här. Någon har ju liksom... Okej, lyssna nu. Vi ska käka middag med Nocco och vi ska dricka lite gott och så vidare med dem nere i Båstad. Så vi var egentligen bara här för att byta om, lämna vår packning. Och sen åker tillbaka snabbt som fan. Och det som hände, vi bor i en fucking koja på motorvägen vid en bensinmack. Ja, där ser vi förbannat, men det får funka. Vi ska bara ta ett skål. Ja, det är ni med. Tja, jag heter Johan, ni borde följa mig på Instagram. Johan Johansson. Och sen tycker jag ni borde prenumerera på Sampe Vetvo också. Riktig kungen. Men han kommer inte hem till mig och grilla det, men han är ändå kung. Jag skrev till han på DM att jag skulle komma hem till han och grilla, men jag kommer aldrig hem till honom. Är du förbannat med? Nej, han är ändå kung, men ändå. Någon som beställde in 2 GT-drinker på vårt bord. Och det var inte vi som gjorde det, men... Man tackar inte nej till en GT. Så, ni har en bärs också som jag ska dyka upp. Så vi skålar de här med varandra. Vi sitter på Peppes, som jag sa innan. Käkar lite Nocco och så vidare. Det kommer bli jävligt nice. Beställer en pirre precis. De tror inte att jag kommer äta upp den här hela pizzan. Ser du tunn den är? Kolla! Ser du tunn den är? Det här är en lätt match. Det är en familjepizza. Skål till 2 personer. Okej, okay, everybody. We're drunk as fuck here. We're trying to get sober a little bit, but it's no problem for us because we'll drink all night. We are in Båstad just one fucking night here. En fucking night, mannen. Ibland tar man jäger när man är skit backen, men man kan ta det på sommaren också. Det är nu man var extra bra med lite jäger i magen. How deep is your love? Fucking tillbaka, vi har åkt år och dagar till den här fucking... Bro, jag såg massa mat i receptionen, vi ska fan kolla om det är öppet alltså. Värsta maten sådär va? Det finns ingen förråd man, det är stängt för fan. Vi hör att det är fucking lastbil igång här, vi ska fråga om han har mat så vi kan köpa. Ursäkta. Hallå?
Han sover nu, tror jag. Han sover nu. Han sover där, tror jag. Nu är klockan 03:40, tror jag, på natten. Så nu är vi tillbaka i vårt otroligt nice boende. Han är, alltså, han är helt förstörd. Nu ska vi in och kika. Kolla lite vad som händer. Kolla om vi har fått inbrott. Vi lämnar ju massa kamerautrustning och massa skit här i rummet. Känns lite risky. Det var en jävla balkong. Dörren var öppen. Så vem som helst kan jag glita in här nu och bara tagit allting. Jag vill hem, mannen. Ja, men du är inte hemma, bror. Du är på en fucking motorväg i Båsa. Öppna dörren. Vad är det? Jag har inte nyckeln. Du har visst nyckeln. Nej, jag har inte alls. Du tog nyckeln, Adrian. Nej, den låg för att gå på Peppas. Du tog nyckeln, Adrian. Du driver. Vad har du? Alla bara hopp. Hittar en röven på. Varför luktar det stuga här inne? Jag klarar inte av sådana här luktar. Det är en död människa här inne. Jag har inte luktat på en död människa, men om det är typ det jag tror att det luktar. Okej. Samen. Aj! Hej! Jag vill inte göra det här. Vi har mycket snackat på streamen om skägg och grejer. Nej, det är bara du som snackar. Ja, men just det där nu. Nu har vi haft en liten konversation här. Samuel, han har ändå rätt bra skäggväxt. Många, de krigar för att få bra skäggväxt. Samuel, när han får lite skägg, ta bort allting. Vänta tills han har mycket skägg, ta bort allting. Varför gör han inte något med Ingebergs skägg? Kolla, jag var raka med nu precis. Jag tog bort allt här och så sparar jag bara det här. För vi skulle testa hur det ser ut. Vad säger du nu? Om vi kan pilla lite här, fixa munnen lite. Ta bort munnen. Allting här. Han sparar en millimeter, det ska ju bort allting här. Så kan det faktiskt bli någonting. Och så ska vi färga hans skägg och kolla hur det blir. Det här är just for fun. Om man tycker att det ser decent ut, behåller han det. Nej, det gör jag fan inte! Det ser skitäckligt ut. Det är nice som fan. Vi ska sitta i typ 5-6 minuter. Mm. Vi står 5 minuter där, men kör lite längre. Jag har alltid kört lite längre. Med tanke på att det är medium brown, det ser inte dark brown. Alltså det ser ut som lakris. Det luktar jävligt skumt alltså, helt ärligt. Ja, fan man, det känns som jag målar färg i ansiktet alltså. Lite till här bara. Man, jag ser i linserna, du ser helt jävla sjukt ut. Okej, hur länge ska jag ha den här då? Vi säger 6 minuter ungefär. Oh, ja, det är lite mer, sen ska du duscha bort den. Shampoo och skit. Shampoo och grej? Ja. Det sitter i så, alltså, så ja, starkt ja. Liksom. Det är ju what the fuck har gjort alltså. Nej, det här ser helt sjukt ut. Det ser ut som en sån här perukgrej som man klistrar på. Okej, det har gått 5 minuter nu. Det börjar typ svida lite. Jag gjorde också en liten. Det här känns som att man gör det bara för en kul grej typ. Varför är det ingen skillnad? Det är ingen skillnad alls. När jag kör på den svarta grejen, jag bara shit, det är så här det kommer se ut. I see you. Hejsan, vi ska göra burgare i år igen. Jag kan, fun fact, jag har inte gjort en hamburgare på en månad. Det måste vara någon jävla världsrekord för mig själv. Men jag har 2 puckar här. Jag kommer, vi smashar inte idag, vi har ingen smashbord. Vi har ingen smasher eller något sånt där. Men jag kommer lite annorlunda börja idag än vad jag brukar göra. Så vi har yellow mustard. Det här är inte vanlig scen. Nej, men vi har amerikansk yellow mustard. Skit nice. Sen har vi Hellmann's mayo. 100% real mayonnaise från äggen. Sen kör vi faktiskt på den här racken. Och det är pepperjackost från Ica. Vet inte hur den här smakar, inte testat den. Men jag gillar pepperjackost som fan. Av Weddegårds Marie. Den är grym. Och som grädde på moset. Det är bäst bröd. Det är då, ja, ni kan de här. Garant brioche och så vidare. Jag har typ allting jag behöver. Så jag kommer, jag vet att vi grillar på en jättebra grill. Men vi behöver inte koncentrera oss på det. Så här har vi då den saltade sidan. Lägger vi den så där. Hör du ljudet? Jag hör ingenting. Jag hör inte heller någon ljud. Ska vi se vad vi kan trolla fram i fickan? Där har vi saltet. Mycket salt, sådär. Bam, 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 bam. Vi kommer grilla på bladen nu direkt. Sådär, vi stänger igen här. Bam. Så väntar vi några minuter, kolla vad som händer. Så blir det här nog jävligt bra. Vi kommer igen bra börja då. Ur nog Sveriges, eller om inte världens sämsta stekryta på det här köttet, så jag vet inte ens visa er det. Så jag har gömt det med lite ost här nu. Så nu är faktiskt början klar. Det vi då ska göra här nu, om ni bara ursäktar mig. Ja, det är att vi först kommer köra lite Hellmann's majonnäs i botten. Det har varit en jävla klick, jag vet inte varför. Sen kör vi senapen i botten. Har jag tagit på som fan. Här har du dubbelpucken. Pepperjackost. Ser riktigt puligt ut som de hade sagt här i Skåne. Och sen lägger vi på the one and only lock. Och här damer och herrar, här har vi en burgare made by me. Säkert svinvarm. Så vi gör väl så att jag väntar. Om en minut kommer jag äta den här. Men så här ser den ut. Alltså kolla kvarningen. Fuck! Favoritbladarna? Ja. Ja, det är tre dagar. Nu då vi testar. Jag tror det kan vara riktigt bra. Det är bara köttet jag är lite missnöjd med som jag gjorde dåligt. Men nu kör vi till ett. Det var nice, det var riktigt bra. Som ni ser, grått och tråkig stekhitta, men det var jävligt gott. Jag älskar pepperjackost. Alltså jag börjar nästan gilla den mer än cheddar alltså. Jag löser det. En sekund. 3, 2, 1.
Gallop av, vi är på väg till Ängelholm. Vi ska gymma lite. Det var en grabb som skrev mig på Instagram DM. Tjena Sampe, jag jobbar på ett jävligt nice gym som ligger här i Ängelholm. Jag kommer inte ihåg vad det hette riktigt nu, men vi kommer se vad det heter snart, för vi är strax där. Han frågade ifall jag vill komma förbi dit och köra ett pass och filma och så vidare. Vilket är jävligt nice och det är väldigt uppskattande, för det är många gym jag har varit på och har dragit in där och filmat och så vidare. Så har liksom folk som jobbat där, gymägaren ibland också, kommit hit och skällt ut mig som in i helvete och sagt att här får du absolut inte filma, här får du inte fota, här får du inte dra av dig tröjan och ta en bild eller något sånt där. Men här är det okej, vilket är fett nice. Så bara en reminder till folk, om du som kollar kanske har ett gym som är jävligt nice och du skulle vilja att jag kanske får komma dit. Fan, skriv iväg ett DM på Instagram. Jag uppskattar som fan att när folk skriver och frågar om såna här grejer. Så vi är på väg just nu till Ängelholm. Vi har 1 timme och 20 minuter dit. Vi är framme om 30 minuter ungefär. Så Adrian, det är du och jag. Vi ska köra som fan idag. Vi är framme. Vi är liksom mitt ute på en äng, typ en bondgård. Åh, shit! Ajajaj. Vi snackar lite bilen. Det blir typ axlar och triceps som är fokus då, tror jag. Bra pump. Det är nog bra pump. Vi ska ta PVO också. Jag är jävligt taggad inför det här. Riktigt taggad. Det ska bli fett. Alltså, det ligger typ som ett industriområde här. Okej, vi ska PVO lite, tänker jag. Jag käkade ju frulle bara innan det här, och jag har inte druckit något koffein. Har du gjort det eller? Nej, jag har en halv energidricka kanske. Oh, vad det är så. Åh, fy fan vad det luktar. Det är ju bra, shit. Jag kör typ, alltså, jag kör en stor skopa idag, tror jag bara. Och den var jävligt stor. Där. Ja, men jag funderar på om man ska köra en... Ja, du ska köra en sån? Jag funderar på det. Okej. Eller vänta, jag har inte så mycket vatten. Kör en lagom skopa. Okej. Lagom, det är väl en sån, ja. Där var den. Det första vi såg när vi gick in i här filmet, det är en annan person här. Och vad gjorde han? Han gick runt utan tisha och gymma. Vilken jävla legend alltså. Då vet man att man har kommit till ett bra ställe liksom. Och det här är folks skåp som de äger. Det står liksom, ja men här, LK och så vidare. Så det är folk har köpt. Men det är typ, vad ska man säga, en atletklubb. Kan jag tänka mig att det är lite som. Så det blir väldigt mycket, vad ska man säga, hemmakänsla. PVO, persika kör vi från Tyngre. Let's fucking go, skål på er. Alright, loppa. Men vill du inte kolla runt lite på gymmet först? Jag tänker att vi drar en rundvandring, kikar hur det ser ut, vad som finns. Ja, det är ibland, ska jag säga. Men alltså, är det här mer typ så här atletklubb typ? Nej, alltså, det är ett vanligt gym. Bara han, ja. Ägare Mats då, som äger stället. Ja. Han har ju haft gymmet sedan typ minst tider. Han har typ... Han bygger ju det här själv också. Ja, han gör det? Han bygger maskinen. Så växer han att stänga och dörrar och... För det är så mycket mer som är typ aldrig. Typ alltså bara en sån där grej. Och det är sån här. Ja, det är bara aldrig sett det på ett gym i Sverige innan. Nej, man bygger ju allt med själv. Man kan vara riktigt sån. Jävla feta grejer alltså. Jag tror att vi hade någon sån fest för många år sedan. Och typ såhär, det äldsta maskinen på gymmet byggde han såhär 87. Åh jäklar! Är den kvar eller? Ja, sittande valpress. 3-4 år sedan. Slog gymmet nere vid järnvägsskolan, alltså Ängelholm var någon sån, utbildad lokförare och sånt. Ja. Så låg det i källaren där. Så mycket saker har han ju liksom byggt och sånt där. Och så den vågen är en sån gammal järnvägsvåg. Ja, ah, okej. Okay. Så man bara ställer sig. Fan vad. 87 typ. Nej. 86. Det är nice. Alltså allt är... Det är för perfekt. Alla viktiga grejer. Där har du 2 stycken photoshopade bilder på honom. Mm. Där är han ju. Shit alltså, fan vad lika ni har honom alltså. Ja, det kunde vara så att det är Arnolds kropp och hans. Ja, men verkligen. Men det är så här antik grej. Ja, precis. They call me Mr. Sleeping through the day, yeah. Wake up with champagne, roll me a A. I told my mother I would quit, what can I say? I'm still breathing. Känner mig redo för att hoppa över till det tyngre. Vi har typ, det som skulle kunna vara likt det här, det är Pro Gym, om du känner till det. Det ligger i Stockholm, men det är lite som fan. Sen är det typ gymmet i Stockholm och sådär, men inte alls samma liksom. Det är, jag vet inte vad man ska säga. Det är fortfarande modernt där. Ja, det är modernt, men det är inte något fel med det, men de har inte de här specialbryggda maskinerna som är nice. Jag är jävligt avundsjuk på det. Det hade varit jävligt nice att ha det här hemma som helst, alltså, men det är fan alltså. Pound betting to my girl no more. I'm trying to get out and dominate the world for sure. I'm trying to give these guys lines they won't think to ignore. And just to rap for some change, I'll fly to Singapore. Tired of playing on my back, thinking about these artists. Trying to understand why the hell they bigger than Marvin. When Marvin got the flow and Marvin got the rhythm, why they ain't got Marvin? Marvin just don't get it. Remember at 17, I spoke to Mary J. Det är två år sedan.
Det här är stolthet. Han byggde hela denna. Jag fattar inte hur man bygger såna grejer. Står han och svettar på liksom. Det är snubbar alltså. Jävlar. Jag lägger på en 15 eller? Tror det räcker alltså. Det är lite jobbigt när man sitter här. I'm pretty tired, pretty wired, pretty silence, pretty fire. Hardly breathing, hardly open. They killed me right before I wrote this. So hopeless, no emotions, but I'm the greatest soul for 5 votes. Jävlar, alltså du vet, jag, det är en grej. Folk skriver hela tiden att Sampe tränar vader och grejer. Det roliga är, jag kör vader. Alltså, 1-2 gånger i veckan. Och jag liksom, men de här växer, det är så jävla svårt. Jag har testat olika övningar och allt med det. Men det händer minimalt. Men just vader är en sån jävla genetisk grej. Det är helt sjukt alltså. Jag har polare som aldrig har tränat vader. Som har de här jävla klumparna liksom. Det är väl så jävla avundsjukt. Jag har ju mitt hemliga trick. Jag var riktigt fet i många år. Och sen så gick jag ner i vikt. Och då... Jag har hört om det där också. Alltså på riktigt. Jag ser nog bulka på mig 5 år. Ja. Sen därför jag. Så ses vi när jag är typ såhär 26 bast. Bara för att jag ska ha lite större vader. Vana klara. Here to stay, move on with your fucking life. And I'm the greatest, feeling like the greatest. Don't fake it to the haters, you're the one that made us. Rose gold down the aisle to the altar. Laughing as you falter, close you off, rock up Gibraltar. Shit, kom fram, jag var bad efter det. Hur långt är det till vattnet därifrån? 5 mil. Då är jag dit och smäller upp 2 biceps. Jag har skön lak, alltså laken är väldigt behaglig. Alltså det är så här varm i kroppen och bara allmänt god liksom. Ja. Kör vi. Kom man. Ja. Kom igen. Kom igen. Fortsätt. Hey, fortsätt. Fucking south. Ja, bra, bra, bra. Där ja, långsamt ner. Okej, nu har vi kört militär. Vi har kört hunter press, vi har kört swings. Jag skulle vilja köra lite fram axlar och typ that's it. Jag tror jag skippar bak idag. Hur känner du med triceps då? Ja, exakt, vad det tänkte säga. Bak, jag ser att man träffar det rätt så mycket ändå när man kör rigg också. Ja. Så vill man kan man ju köra bakaxlar på riggdagar om man vill det. Precis. Så vi kan göra det på nästa riggpass. Men vi kör en till axelövning. Ja, alltså jag kommer köra typ hantlar främre. Ja, bam, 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 bam. Och sen gå över till trickor. Pumpen ändå rätt skön just nu. Ser bra ut. Ser det bra ut så är det bra. Ser det bra så är det bra. Det vi har här, det är The Golden Era Toy. Har ni aldrig köpt något sån här tidigare så prova det. Ni kommer att känna det. Alla gym har inte sån här, så köp en egen och ta med. Gör det. Det ska bli spännande att se. Jag älskar de här, men mitt gym har ingen. Jag ska ta en bild till Instagram i tanken. Och bara se hur jag försöker se stor ut. Man sätter den bara så här, eller? Exakt. Och sen armar fram. Den ska ju ta precis. Ungefär där, ja. Nej, hela poängen med den är ju att dina armar kommer ju längre fram, vilket är jobbigare. Alltså du kan ju inte svinga lika mycket och fuska så att säga. Så har ni inte kört med sån här innan, har ni ingen som vill testa bara och hålla armarna längre framför kroppen istället för att stå här bak. Prova det en gång. Så man, alltså man kommer, du känner ju själv när man har armarna längre fram att man får, ja, det blir tyngre. Jag brukar köra så när jag kör med stång, ja, men precis. Då blir det att du kan svinga bak ändå. Den här absolut. Är dina armar. Du är låst. Exakt. Ja. Då har vi lite telefonnummer med allt möjligt. Det står ju för Mats Olof Lindgrens mekaniska. Ja, det gör det. Aha. Han heter ju Mats Olof Lindgren. Ah, okej. Okay. Så till Mats alltså. Kung. Ring Mats. Ja. Vi är klara med axlar. Jag pumpade typ 2 set.
bicep curls bara för att få en ådra till min till Insta typ. Men nu kör vi lite triceps. Så det är axlar och triceps vi kör då. Det är det som är the main focus. Så Adrian har redan börjat här. Man kan säga att det är en kickback. Fast istället för att bara köra med en hantel eller med en ett snörsträ så kör jag båda två samtidigt. Så istället för att bara köra en vanlig så kommer jag baka, lutar mig lite framåt och så drar jag repet och så hela vägen bak. Så man får ställa hela. Det är det, jag har inte gymmat så jävla mycket de senaste typ 2 veckorna. Det har varit mycket saft och bullar. Jag har kämpat lite förkyld i typ 5-6 dagar också, så jag har tagit paus från gymmet. Ätit mycket skit dessutom också, så jag har gjort det motsatta till det jag brukar göra, alltså vanligtvis. Så det är en jävla chock för mig att komma tillbaka nu och bara PVO stenåt liksom. Men det är jävligt skönt. Jag känner mycket långt passet, jag vet inte vad Adrian, känner du? Ett set till. Ett set till, det är bra, bra tryck. Jag måste dra bad alltså. Löken som fan, jag tog inte ens med mig någon handduk, men jag hörde att det var ett bad typ 5 minuter därifrån. Så jag kommer bara dit. Vi är på väg till någon strand nu, vad heter det? Kitterhus? Jag har skrivit ner den här. Här ligger det. Där är målet. Där, Klittervägen. Det ska vara någon strand eller någon brygga eller någonting. Och där är det tydligen fest. Nej, det är det inte. Jag är skitlökig, jag har inte med mig ombyte. Men jag behöver ta ett dopp. Alltså jag är extremt lökig. Nej, det är väl det som är planen just nu. Sen ska vi hitta någonting att käka på vägen tillbaka också. De har ju det här garage ganska nära här. Det är ett hamburgerställe som jag har hört jättemånga snacka om. Det ska tydligen vara värsta grejen liksom. Så det vore intressant att testa det. Men sen är samtidigt det, jag har käkat så mycket grismat senaste tiden, så jag hade velat käka något cleant liksom. Jag vet inte, så fort det är bra väder, då gillar jag att och gojsa i med en ost eller två liksom. Vart är det bäst att bada? Är det bryggan? Ja, det är bara att hoppa ut alltså. Jag pallar inte på sand i dagarna. Vad gör ni här? Vart är gymmat på... Molmek. Vad heter det? Molmek. Exakt, har ni varit där? Nej. Men du vet vad det är eller? Ja. Ja, exakt. Så jag behöver ta en dusch liksom, det är det. Så jag tänker att det här blir bäst. Jag säger bara såhär, jag kunde stå där borta. Hoppa i här, bryter jag fan ben. Jävligt trevliga folk här i England faktiskt. Vi träffar en jävla massa människor på stranden. Skitkul. Nu har jag badat, så här ser mina brallor ut. De är träning. Det är, alltså, det är den här. Det är bara vatten liksom överallt. Nu ska jag blöta ner min bil tänkte jag. Men vi måste hitta ett matställe, det är det. Jag är hungrig som fan, jag bara käka fulla. Klockan är säkert, den är säkert mer än 3 tror jag. Närmare 4 tror jag. Och närmare 4 tror jag. Kvart i 4. Ja. Kvart i 4 hörde vi det här till och med. Okej, okay. Här ska vi in och käka lite. Vi glider förbi bara på vägen här och bara såg det här stället. Och vi ville ju ha liksom köpbullar och vad fan allt det. Och vi såg att de hade det här, men folk hade skrivit lite blandade recension om det här stället. Det ska bli jävligt intressant att se hur det smakar. Någon sa att det var flugor i maten och pulvermos och grejer. Men jag kan testa den helt ärligt, jag är fan redo för det. Jag vill bara mat som mat. Jag började mitt protein, det var länge sedan nu, vi stack från gymmet. Så vi rullar in och kollar vad det blir för något. De hade köpbullar och mos här och lingonsylt och brunsås och allt vad det är. Hemma gjort var det tydligen. Så det känns bra här, känns som det kommer till ett. Det är ett nice ställe. Solen skiner, folk brummar i bilarna. Kolla där bak. Det här ser helt ut. Nej, alltså det här ser riktigt nice ut. Bro, jag fattar inte. Det var typ 2 dåliga recensioner från stället. Jag fattar inte hur man kan skriva dåligt om det. Det ser alltså sjukt ut. Bro, det här var nice. Det var det. Det här var riktigt nice. Då har jag bara testat katsmusen hittills. Ja, nej. Det här var jävligt gott. Alltså det är det. Jag och Adrian har snackat mycket om det senaste
dagarna. Vad finns det för mat när man vill käka ute när man är så här åker bil? Det är Donken, det är Max, det är BK, det är Sibylla, det är Subway, Thai-mat, det är pizzerior, det är sushi. Vart är den här maten någonstans? Den finns, men den finns inte mycket av. Ärligt talat alltså. Husmanskost. Ni som vet bra husmanskostställen där man ändå kan få maten relativt snabbt. Jag menar liksom ingen fin restaurang. Jag vill ha en sån restaurang i varje stad i hela Sverige. Ärligt nu. Så kommentera här i kommentarsfältet nu. All right, allihopa. Jag vill bara slänga lite snabbt outro här i slutet. Jag kände att jag sa inte det tillräckligt i videon när vi var på gymmet. Men stort tack till Molmek. Jag är jävligt dålig på att uttala grejer. Du vet när jag sa i Pokémon Go-videon Lomma eller Lomma, jag vet inte vad jag sa. Folk bara spammar sönder. Så jag uttalar förmodligen inte det gymmet rätt heller. Men det står på skärmen just nu vad gymmet heter. Och jag vill bara tacka extremt mycket för att jag fick komma dit, filma, träna och så vidare. Och när jag tänker efter, ärligt talat nu, jag har varit på väldigt, väldigt många gym. Det där kan ha varit det bästa gymmet jag någonsin har varit på. Jag vet att det var väldigt hög musik och det lät väldigt mycket i det gymmet. Så man hörde kanske inte allt vi sa. Men gymägaren har i princip byggt alla de där maskinerna helt själv. Vilket är jävligt galet. För de där maskinerna, det är specialbyggt. Alltså det är så många maskiner som jag vet att det inte finns på några andra gym i Sverige. Det är ett sjukt nice gym. Högt i tak, hantarna var bra, bänkarna var helt grymma. Man får koppla in musiken själv och köra. Med en kardiohörna där uppe. Det var så mycket grejer, fat grips till hantlarna. Och jag ska vara helt ärlig, jag tror lätt det där är det bästa gymmet jag någonsin har tränat på. Och det kan helt ärligt också vara Sveriges bästa gym. Change my mind. Så stort tack för att vi kom dit. Och om du vet något annat bra gym i Sverige som kanske är bättre än det här, eller om du äger något annat och vill att jag ska komma dit, testa det också. Skriv jättegärna till mig, så kommer jag jättegärna dit och tränar. Ja. Och med det sagt så tackar vi till alla som har kollat på videon. Ja, det är klart. Vad ska de göra? Du, glöm inte, om vi når 20 000 likes på den här videon. Ja, vad fan händer då? 20 fucking 000 likes. Då gör vi en parkeringsvakt prank video. Det låter typ nice. Alltså typ bötfäller folk. Bötfäller folk. Jag har en parkeringsväst med mig hit. 20 000 likes. 20 000 likes så löser vi det. Vi kommer aldrig nå det, men säg vi löser det. Säg till er mormor och polar och allting. Dela på historier. Like den här videon så kommer ni se den sjukaste videon i svensk fucking historia, mina damer och mina herrar. Tjena, tjena.